Välkomna! Nu är klockan 10.30 och vi tänkte dra igång. Det är någon som står utanför, så ni är välkomna att komma in. Det finns platser. Välkomna till Kungälvs kommun. Vi drar igång här då. Cecilia Örtendahl heter jag och är moderator och ska ta er igenom den här stunden. Jag jobbar i Kungälvs kommun som processledare för utvecklingen i stadskärnan. Och det vi ska prata om här en stund framöver, det är social hållbarhet när staden blir tätare. För det är ju det den kommer att bli nu när vi ska bygga så mycket och vi ska bygga tillsammans och vi ska bygga för alla. Och vi ska tänka oss att vi ska gå från vision till handling på den här timmen. Med oss att prata om det här och det här temat har vi Maria Kjellberg i våran kommun. Hon sitter i kommunstyrelsen för Miljöpartiet och arbetar aktivt med oss i de här frågorna. Henrik Haglund som är vår samhällsutvecklingschef och som är med och har ett övergripande ansvar för att vi kommer dit vi har tänkt oss. Och Robert Janister från Ikano Bostad som bygger hos oss och hjälper oss att förverkliga den här visionen som vi har i vår kommun. Och Emma Jonsteg, VD för Utopia Arkitekter, är här idag och hjälper oss att tänka lite kring bostäderna och bostaden som vi ska placera i den här staden. Och Rudolf Antoni, TF-VD för Fastighetsägarna GFR i Västsverige, som ska hjälpa oss att bygga helhet och stad. Så det är vi som ska lotsa er genom den här timmen. Och vi tänker mycket kring det här med social hållbarhet allihopa nu. Det är verkligen någonting som vi har börjat greppa och ta tag i. Och lite är det så att där den ekologiska hållbarheten var för 20 år sedan eller 30 år sedan, där står vi idag med den sociala hållbarheten och vi vet inte riktigt vad vi ska göra. Vi ser på den ekologiska hållbarheten att det är ganska lätt att mäta. Vi kan se idag på vattnet, vatten är lätt, vattnet är rent eller smutsigt och det är drickbart. Och vi kan se hur vi kan hantera de här parametrarna. Men när det gäller den sociala hållbarheten så står vi lite och famlar. Vi vet inte riktigt var vi är och vart. Vi vet vart vi är på väg, men vi vet inte riktigt hur vi gör. Vi analyserar, vi letar efter metoder och vi trevar oss framåt. Och känner väl att vi vill inte fastna i det här med floskler. För det är det som blir risken, att vi skriver in de här fina, vackra tankarna i alla projekt, i allt vi gör. Och så kommer vi bara dit. Men vi vill ju så mycket längre. Vi vill ju komma de här stegen längre fram. Och hur gör vi nu det? Här på morgonen så har vi pratat lite om Kungälvs kommuns arbete med social hållbarhet och någonting som vi kallar för en social översiktsplan. Som ska komplettera det arbetet som vi gör ute i geografin med den vanliga översiktsplanen. Där vi tar till oss arbetet med hur människor egentligen mår. En sak är vad vi planerar för bostäder och saker i geografin. Men de som ska befolka platsen och vara där, hur mår de och hur tar vi hand om dem? Det jobbar vi med i vår sociala översiktsplan. Och sen landar den ner i knät till oss som då ska bygga och ta hand om det här. Och Maria lite, hur tänker ni kring de här frågorna? Ja, som politiker så är det ju så här att det samhället vi har idag, det är ju faktiskt en effekt av de besluten som vi fattade för 20 år sedan. Det tar ju liksom 20 år innan alla hus är byggda, alla människor har flyttat in, innan verksamheterna har blommat upp och kunderna har hittat platsen. Och idag så fattar vi besluten för det samhället som kommer vara om 20 år. Och då måste jag ändå ge en bild av hur det var för 20 år sedan. För det är ungefär då jag kom in som kommunpolitiker. Hur såg det ut då när vi fattade besluten? Jo, då satt ju alla gubbarna i samhällsbyggnadsnämnden. Och så satt alla tanterna i socialnämnden. Och så var det liksom det ständiga kattrakandet om vilka frågor som var viktigast. Och vi pratade om de hårda frågorna i samhällsbyggnad. Det var vägar och det var hus och det var viktigt. Och så var det de mjuka frågorna som inte gick att ta på och som man inte förstod riktigt. Och hur ser det ut idag? Idag är det inte några gubbar i samhällsbyggnadsfrågorna utan det är kvinnor. Det är män som brinner för de sociala frågorna. Som vår kommunstyrelsens ordförande som ju har varit med och jobbat jättehårt för vår sociala översiktsplan. Så tiderna har ändrats och de besluten vi har fattat idag gör ju att de som varit de hårda frågorna innan har blivit de mjuka frågorna idag. Och samhällsbyggnadsprocessen är idag en del av det sociala arbetet att utveckla det här samhället
Så jag tror, och jag är väldigt stolt över Kungälv och hur vi jobbar i Kungälv. För vi ser ju att de besluten vi fattar idag kommer att göra att om 20 år, när vi står här i Almedalen, då är vi långt framme. För vi har integrerat samhällsbyggnadsfrågorna och de sociala frågorna. Och det är både inom arbetet i förvaltningen som ni ska höra om mer och de aktörer som är med. Men det handlar också om hur vi jobbar, vi som är politiker. Det är en väldigt viktig faktor för att det här ska bli bra. Så nu känner jag mig färdig. Tack! Tack så mycket! Vi ska ju säga det att vi är en väldigt välmående kommun i Kungälv som mår väldigt bra på det stora hela. Som tar det här stora klivet nu och ändå tar oss an de här frågorna. Och jobbar in dem. Och lite för att ge en plattform till varför vi tänker på det här och hur jobbar vi och vad tänker vi. Så tänker vi be dig Henrik att inleda lite grann med vad Kungälvs kommun står i de här frågorna. Tack så mycket. Ja, 43 000 invånare gränsar till Göteborg. Vi ligger norr om då naturligtvis. Och den där som man ska tala om hur långt det är till flygplatser och sånt, så hoppar jag över det och talar om att vi mår väldigt bra på olika sätt. De här frågorna är ändå otroligt viktiga att få med sig då. Jag delar helt uppfattningen och den inledningen som Cecilia har tagit med. Jag tänkte att jag skulle ge mig på den otroligt svåra att läsa högt för er till att börja med. Det får man inte göra i sådana sammanhang, men bara för att göra någonting som man inte ska göra då. Sådär. Varje människa blir till som individ i samspelet med de viktiga människor som omger oss. Från dem erövrar vi språk, värderingar, traditioner och andra symboler som fyller livet med mening och tolkar dess mysterier åt oss. Det är långt ifrån betydelselöst på vilken plats eller vilket område det här äger rum. De stigar, vägar, gator och torg, säger jag också då, som vi vandrade som barn, kommer vi fortsätta att vandra i vårt inre resten av våra liv. De platser där vi lärde oss att förstå vilka vi var och hur världen hänger samman bevarar vi som inre kompasser för vägledning för all framtid. Det här är skrivet av Christer Mattsson. Christer Mattsson är numera tillförordnad föreståndare på Segerstedtinstitutet på Göteborgs universitet och har jobbat länge i vår kommun på olika sätt i det här. Och jag då som kommer från samhällsplaneringen och arkitektsidan och annat sånt där, och det Christer jobbar med, han har jobbat med sociala frågor på olika sätt, med människors välbefinnande på alla möjliga sätt. När jag läser det här som ingressen i våran sociala översiktsplan så går det jättemycket saker och ting igång i mitt huvud. För det här är visioner, tankar och skrivningar som vi som samhällsplanerare, arkitekter eller vilket skrå vi nu, väldigt många ingenjörer också för den delen, tänker att det är den här typen av värld vi ska åstadkomma. Och då tänker jag naturligtvis, aha, okej, om de har samma beskrivningar om behoven och som vi har visioner för hur det ska se ut i framtiden, så måste det finnas en väg tillsammans. Och det är det här vi ska prata om ganska mycket. Jag tror då att vi måste, och då har jag stuckit ut hakan för ganska många år sedan och sagt så att ja, men vi måste ju bygga den stad vi vill leva i. Och inte den vi får lov att bygga. Ja, vad menar jag med det då? Jo, vi har ett väldigt sektoriserat samhällssystem i Sverige idag, där varje parameter måste lösas ner i minsta detalj på olika sätt. Och vi mäts hela tiden, framförallt inom tekniska discipliner, på hur vi klarar de här sakerna. Och det blir skarpare och skarpare och svårare att nå de här målsättningarna inom varje delmängd. Men vi är väldigt dåliga på att titta på helheten. Och det här med helhet och balans mellan olika ingående parametrar blir otroligt viktigt. Om ni nu har stoppat in lite av den Christers text som jag försökte läsa i det här. För det är ju vi någonstans i grund och botten som jobbar med de här helheterna. För många år sedan så var det några stycken på stadsbyggnadskontoret i Malmö och några forskare på KTH som slängde ut att stadsutveckling kräver en ny typ av samarbete. Och det var just utifrån de här frågorna då som jag nämnde, med de tekniska disciplinernas behov av att samordnas i det här. Idag skulle vi, och det är det vi försöker göra i Kungälv också, bryta in med de sociala delarna in i det här. Och det är ju stora utmaningar naturligtvis för oss. Och då är det ju det här slitna ordet om samverkan som är nyckeln till
till det. Och samverkan för våran del då handlar ju väldigt mycket av att blanda disciplinerna. Att ta den kunskap och den förmågan som sitter i huvudet på väldigt många olika människor. Få ett djupt samtal huruvida, och för att få en förståelse för att se om det går att landa in lösningar så småningom på ett nytt samhällsbekymmer. Och det är just det här som jag tycker är så intressant att liksom sätta och testa metoder och annat för. För det är ju precis som vi inledde med att säga så här. Varje årskull i Lilla Kungälv som mår så bra kostar över 1 miljard i att plocka bort i produktionsbortfall, men även insatser från samhället i stort. Och inte bara från kommunen, utan då är det ju från alla statliga olika organ i detta. Och det blir ju väldigt spännande då när vi enligt vanlig liksom teoribildning för kommunal tillväxt exempelvis pratar om den här sweet spoten kring våra visioner lokalt, kring de förmågor som vi har lokalt och de förmågor som finns på andra sätt. När vi ska nå dem här, men det gäller att landa in rätt frågor i det här så att det inte blir som vi har, som min uppfattning är åtminstone, att i det sektoriserade Sverige så tar vi en eller ett par frågor åt gången. Individen, ja, vi vet ju allihopa att individualiseringen går allt starkare. Och framförallt på oss, vi som sitter här, vågar jag påstå, har det ganska bra utifrån de här perspektiven allihopa. Men vi ställer ju krav. Alltså, jag som är småbarnspappa fortfarande tycker ju att det är otroligt viktigt att ha oerhört mycket synpunkter på hur fritidsverksamheten fungerar. Men jag gör det ju väldigt många gånger utifrån vad jag upplever som är bäst eller mest liksom, nyttigt för mig och mina barn på olika sätt. I det här. Och i de sammanhangen ska man säga så att vi har ju haft en utvecklingsstege som människa på något sätt. Va? Vi började gå upp och vi började tänka någonstans i de här sammanhangen då, runt omkring det här. Vi började bli kreativa på det ena eller andra sättet runt omkring det här. Men vi var också, nu då, så är det så här. Och det kan ju vara lite så där, vi leker ju. Oavsett hur gamla vi är så leker vi. Vi tittar på barn när de leker, absolut. Men vi leker ju, vi vuxna också. Jag tror, jag vågar sticka ut och säga att ganska många av er tycker att det är rätt spännande lek att vara i Almedalen. Man får vara lite busig. Så. Och det är ju det som triggar oss. Och vad vill jag säga med det då? Jo, att det är så otroligt spännande om man börjar brotta ner sig i grunderna för det här. För det handlar ju om så som vi tänker att stimulera våra sinnen då. Allihopa. Luktintrycken, känslan, de taktila delarna, sinnesintrycken och alltihopa detta. Och det är där jag ser kopplingen också till den här inledande texten. Vad var det stod där då? Jo, att det spelar ju roll då vilka platser, vilka stigar, vilka intryck vi får hela tiden. Och det är klart, det offentliga rummet då är ju otroligt viktigt i det här sammanhanget. Och hos oss då i Kungälv så har vi jobbat och jobbar väldigt mycket med att försöka bilda helheter kring diverse olika politikområden som någonstans samlat i det här sammanhanget borde bli någon form av statspolitik i det hela. Det ska alltså spela någon roll och vi måste ju och bör ju ha system där det här samordnas. Här står det socialpolitik. Den här är något år gammal. Där. Idag skulle den kunna vara väldigt mycket mer uppdelad på olika sätt. Vi skulle kunna ge oss in i den i väldigt hög. Men den här samlade helheten behöver vi jobba med. Då. För stadsrummet är då ett tillväxtområde för oss. Det är ju där människor möts. På olika sätt. Och hos oss då så är det ju så här att vi har ju, alltså vi är lyckligt lottade så in i bomben. Väldigt mycket på gång. Vi ska bygga 2000 bostäder mitt i centrala stan. Sådana här bilder ser vi. Vi har testat det här i det som byggs just nu då som heter Kongahälla. Där kan vi säga i efterhand nu så att nej, vi har inte fokuserat på boendekostnader i det här området utan sagt så att utrymmet mellan husen måste vara och utgöra länken mellan de olika socioekonomiska områdena som vi har i Kungälv. Där vi måste satsa på dem. Där det här lekandet ska vara möjligt att göra för alla på olika sätt.
För någonstans, och den här har jag snott av vd:n på Svenska Stadskärnor vid något tillfälle för väldigt länge sedan. Det är väl alldeles fel att säga att vi människor är som hund och katt. Men poängen med den här är ju inte att vi tolererar varandras närvaro. För det är ju ett sätt att försöka uttrycka. Utan poängen är ju det här att vi är väldigt trygga i olikheterna. Och det är en väsentlig skillnad om man funderar lite runt omkring det här. Och avslutningsvis då. Det är såna här saker som vi tänker att vi måste förgylla Kungälv med framöver. Ja. Vad är det här? Ja, men det är ju en bronsstaty naturligtvis. Så. Men återigen det där med taktila saker och ting. Ja, den är sliten där väldigt många av er tänker att den ser mest sliten ut. Varför då? Jo, det kittlar sinnena hos oss människor. Och utmaningen som jag menar är väldigt viktig att ha i det här sammanhanget. Nu gäller det att hitta då sätt att blanda och få ut kunskap ifrån de som traditionellt har jobbat och har förståelse för individens förutsättningar inom den sociala delen med de system som vi traditionellt sett jobbar inom samhällsplaneringen på den fysiska delen. Och det är det vi jobbar med. Tack så mycket, Henrik. Jag stod här och tittade på klockan. Vi ska vara lite tidspolis här idag också så vi hinner prata lite tillsammans. Det här är de utmaningarna vi har i Kungälv och de liknar väl många av dem som ni andra har också. Och vi jobbar då med tanken att vi ska jobba på helheten tillsammans och skapa socialt hållbara platser för alla. Men hur bjuder man då in till det här och hur får vi det här att bli en ska jag hjälpa dig? Nej. Att det här blir en del för oss där vi kan jobba på riktigt i det här. En sak som vi har diskuterat väldigt mycket då, det är ju hur kan vi få in byggherrar som vill jobba med de här frågorna, som tar sig an de här utifrån det perspektivet. Och då, kanske ska hjälpa till ändå, eller? Nej, hängde som bara. Gjorde den det? Mm. Vad kul. Det är en PowerPoint. Du ska upprepeta ner. Mm. Ja. Så den är uppe redan? Ja, den är uppe redan. Och så är det den mittersta. Tack. Då kan jag inte läsa innantill då, i alla fall. Kör. Och så trycker vi F5 och så har jag kunnat göra allting som jag inte skulle göra. Ja. Så. Därför har vi bjudit in Ikano till oss och vara här med och prata idag. För Ikano Bostad har fått den här spännande utmaningen och jobbat tillsammans med oss i ett projekt som är mellan det här som Henrik visade i Kongahälla. Där vi bygger en fin stadsdel där det är helt nytt allting. Och sen går det en stor E6a emellan och sen kommer miljonprogrammet på andra sidan. Men det här utrymmet mellan Kongahälla, E6an och miljonprogrammet, där satsar vi och länka ihop staden och bygga samman den. Och få en helhet i Kungälv som sitter ihop. Och hur jobbar vi då med ett sånt område och hur tänker man när man är en aktör när man ska komma in på en sån här spelbana och spela på en sån här bana? Vad har man med sig för tankar och hur jobbar ni? Ja. Det skulle vi vilja prata lite mer om. Jag tänkte först presentera mig själv och lite kort faktiskt om Ikano Bostad. Mm. Och sen får du säga till då när tiden rinner iväg. Men jag heter Robert Janiste och är vd för Ikano Bostad. Ikano som grupp bildades någon gång slutet 80 ur möbeltillverkaren Ikea. En del av Ikea från början, men bildades 88 för att vara exakt. Och idag så har vi ett antal olika delar. Vi har retail i Asien, vi har försäkringar och Ikano Bank som jag tror många känner till och har hört talas om. Vi är totalt drygt 4000 medarbetare i hela koncernen. På bostad, vi bildades så sent som 2009. Jag har ungefär 350 medarbetare i bostad och vi bygger idag ungefär 1300 lägenheter har vi igång just nu och äger cirka 6000 lägenheter. Det var en liten inramning vad vi är för några för att jag är övertygad om att kanske inte alla vet det. Det här är förenkla livet för de många människorna. Det är det vi jobbar med allihopa hela dagarna. Det är liksom vår mission att förenkla livet för många så att man kan fokusera på att leva livet. Det tror vi är en viktig del i det. Nu är det den här skärmen som inte funkar. Jag är halvt blind så att det blir jättebra. Men du får snegla lite på den. Ja, jag skulle behöva snegla lite på den här också. Ska vi göra ett försök? Ja, gör det.
Så. Tack. Och för oss så är det viktigt att följa de förändringarna som sker i ett samhälle. Vi hörde en fin en början här, liksom vad är det för någonting som är viktiga frågor framöver. Och för oss är det väldigt viktigt att följa de delarna, vad urbanisering egentligen innebär. Och där vill vi vara med och stödja en positiv samhällsutveckling. Och på det sättet gör vi det, så blir hållbarhet någonting väldigt naturligt för oss. För det bygger på att hållbarhet ska sitta naturligt i det arbetet vi gör varje dag. Och det handlar väldigt mycket om att prata med människor och inkludera människor. Vill vi ha någon samverkan i de här frågorna, så måste vi inkludera varandra. Det går liksom inte att ställa folk åt sidan, så att säga. Vi har då, jag har försökt mejsla ut någon modell här. Den är jättesnygg, den här bilden, jag håller verkligen med. Men det är en liten helhetssyn vi har när det gäller vårt sociala hållbarhetsarbete. Det vill säga att alla delarna hänger ihop. Vi börjar alltid inifrån i bostaden givetvis och tittar på kundernas behov, vad kunderna behöver och vad kunderna vill ha i det här. Men det är också det, alltså, just, kunderna bor i kvarteret, så det är lika viktigt att kvarteret hänger ihop med bostaden. Och i synnerhet om vi pratar nu den urbaniseringen som sker och måste ske, så kommer ju, så att säga, vi tvingas bo egentligen på mindre yta kvadratmetermässigt. Och det ställer då mycket högre krav på kvarteret och även på stadsdelen. Vad ska stadsdelen innehålla egentligen i det här? Jag hörde det här innan, men liksom, en viktig del är ju det att vi måste liksom känna oss trygga när vi kliver av bussen och inte när vi öppnar ytterdörren eller stänger ytterdörren hemma. Utan vi ska ju känna att vi är hemma när vi liksom kliver av bussen där vi bor. Och fungerar inte en av de här delarna i det, då fungerar inte bostaden heller. Då blir det inga bra bostadsområden. Utan det gäller att kvarter och även stadsdelar hänger ihop. Och som vi jobbar, och den viktigaste parametern för oss egentligen, det är den lokala närvaron. Alltså det handlar alltid om att vara väldigt lokalt närvarande. Och se hela tiden de lokala behoven och det som behövs på just den delen. Det ena delen. Den andra delen, det hörde vi här förut också, det är samverkan. Alltså vi kan inte jobba... Vi kan inte alla sociala frågor. Det finns många fler experter säkert här inne i vissa frågor i det. Utan det bygger på samverkan, och det ska vara långsiktiga samverkan i det, så att man gemensamt kan långsiktigt vill göra förändring egentligen. Och där är vi gärna med och jobbar med det. Och de insatserna ger sig uttryck då givetvis både i bostaden och kvarteret och i stadsdelen. I det. Så att... samarbete handlar om löpande dialoger både med kommuner, med föreningsliv inte minst, olika lokala organisationer. Givetvis engagerade medarbetare, det är också någonting som är otroligt centralt. Och det finns ett antal eldsjälar även i vår organisation som jobbar väldigt hårt i de här frågorna. Och försöker liksom se de lokala förutsättningarna och ha en närhet. Och det som ändå är liksom avrundningen på det på något sätt, det är liksom någonstans från ord till handling. Vad gör vi egentligen? Så här, det där var nog försök att se liksom hur det hänger ihop. Lokal närvaro, samverkan, och så jobbar man med hela stadsdelarna och har det i tänket. Men i syvende och sist är det, vad gör vi för någonting då? Och det handlar om de faktiska delarna. Och det här är några saker som vi jobbar med i olika delar. Det är exempelvis Åker på bilden där från Musketörerna, som har en gammal missbrukare som har fått en lägenhet efter ett antal år. Vi jobbar med trivsamma kvarter och försöker liksom jobba med odlingslotter i vissa delar. Och det här, jag säger inte att det här fungerar överlag. Utan det fungerar just i de områdena där vi är verksamma. Vi ser Rågsveds fotbollsklubb, tror jag, där uppe. Vi sponsrar fotbollen så att man kan spela fotboll även på sommaren. Det är en bra grej, tycker vi, just i den delen.
Så att det är de här sakerna sammantaget som är otroligt väsentligt. I Stockholm driver vi 2 fritidsgårdar själva också. Och där har vi sett ett behov av i den delen. Men, och det är området i Hagsätra, Rågsved, och där är det väldigt viktigt att de här befintliga områdena också möter det som vi producerar nytt i de områdena. Där vi då i det fallet går in med blandade upplåtelseformer, det vill säga vi blandar upp det med bostadsrätter så att vi får bra stadsdelar där alla människor kan mötas på olika sätt. Så att läxhjälp, listan är, ni ser själv listan, tänker inte gå igenom den, men där måste man liksom jobba väldigt lokalt med bra lokal samverkan och närvaro. Och sen bara som avslutning så anser vi förbättra och dela. Alltså dela mer vad vi gör liksom tillsammans. Så att det här är ett gemensamt ansvar vi har alla i samhället att se till att vi får välfungerande, långsiktiga stadsområden. Eller vad kallar ni det för? Stadsdelar och kvarter. Ja. När ni konkret kliver in till oss i Kungälv då, tittar ni över, hur tänker ni när ni konkret kommer in i ett projekt på det här viset? Har ni någon metod eller något som ni tänker när ni kommer? Eller? Nej, alltså för våran del så är det lika viktigt att när vi konkret gick in i Kungälv, så är det lika viktigt för oss att se, kan vi lära oss någonting av det här? Alltså vad vi kan ta med oss, det är lite grann det vi gör med fritidsgårdar, med musketörer, läxhjälp och så vidare. Det kan vi ta med oss och dela med oss av vad det är för effekter där. Men när vi går in i Kungälv så är det lite grann, det är mycket, ja, men vad kan vi lära oss då i den här samverkan? För det bygger på att man kan samverka de här olika delarna. Och på det sättet hitta gemensamma lösningar. Vi är inte världsbäst på det här på något sätt. Vi är stolta över det vi gör, men det finns ju fantastiskt mycket mer att lära sig. Och i synnerhet man går in och tar fram nya som ni... Ja, ni har ju väldiga byggplaner överallt. Och jag tror att det liksom vikten av att också integrera det i de befintliga områdena som redan finns. Och liksom jobba med den frågan. Där ser ju vi en möjlighet att kunna lära oss också hur man liksom gör det här på ett så klokt sätt som möjligt. Spännande. Okay. Vi ser fram emot att ta med alla de här olika delarna in i de här projekten nu under hösten när vi sätter igång. Ska bli kanske inte alla, men några. Nej, men många. Det är en diger lista och mycket man kan jobba med. I nästa steg så tänkte vi be dig, Emma, presentera lite utifrån arkitektens roll och bostaden, det vi placerar i våran stad. Och komma med lite tankar kring det. Tack så mycket. Jag byter plats med dig här då, så se om jag ska klara av det här. Det kanske är bäst att du gör det här, Cecilia, så att vi inte... Den ligger också framme. Och vad tryckte jag nu? Du kan ju presentera dig själv lite grann, Emma, tänkte jag. Det ska jag absolut göra. Ja, tack för att jag fick komma hit. Jag heter alltså Emma Jonsson. Jag är VD på Utopia Arkitekter. Vi är ett arkitektkontor som sitter i Stockholm. Men jag är faktiskt från Göteborg från början och jag är gammal kurskompis med Henrik. Utopia startade egentligen med den enkla föresatsen att vi, alltså att jobba som arkitekt, i de bästa stunderna när man jobbar som arkitekt så är man med och skapar förutsättningar just för att skapa ett lite bättre samhälle. Och vi ville maximera de antalet stunder. Vi kände när vi startade Utopia att arkitektens roll hade blivit ganska marginaliserad. Och man kom inte längre till arkitekten för att liksom be om de stora visionerna och hjälpa till med planerna, att vara den problemlösaren som vi som arkitekter någonstans är. Det var till och med så att man ganska ofta sågs från kanske samhällsbyggnadssektorn som problemet. Det nödvändiga ontet som man var tvungen att använda sig av. Och det här är ju liksom en förändring som pågår, skulle jag vilja säga, precis som du var inne på också, att samverkansformerna handlar ju också om att få en ökad förståelse och respekt för varandras roller och också nödvändigheten av att samarbeta. Så med Utopia så kände vi det här stora sociala engagemanget och kände att vi behövde också bidra med liksom input kring bostadsbristen och framförallt det här med att hitta
prisvärda bostäder. Det är väldigt, det är liksom den stora utmaningen skulle jag vilja säga. Om man har varit på Almedalen, som vi alla har varit, och följt debatten, så har ju fokus ändå nu skiftat, tycker jag. Från om vi tidigare så pratade om att vi måste bygga mer, så bygger vi nu faktiskt ganska mycket. Det är såklart ett resultat av högkonjunktur och urbanisering. Men vi har fortfarande en stor grupp människor som idag står helt utanför bostadsmarknaden. Och det är ju precis som du var inne på också, så här, vi måste ta hand om den gruppen. Vi måste hitta lösningar för dem. Det gäller hushåll med inte samma förutsättningar, med tunnare plånböcker. Det gäller unga, studenter. Och på Utopia så satt vi och kände den här frustrationen över att den enda lösningen när det handlade om att ta hand om den här gruppen, det var att bygga mindre lägenheter och pressa standard. Och någonstans när man sitter med det här, och ni andra, om det andra här som också ritar bostäder, så vet man att vi har regelverk att förhålla oss till. Liksom man kommer till slut till en nivå när man känner så här, men är det här verkligen rätt väg att gå? Så vi kände från Utopias sida att vi tänker precis tvärtom. Är det något vi arkitekter ska göra, så är det att tänka utanför boxen. Varför ska vi, istället så bygger vi nyproducerade större hyresrätter som flera kan dela på. Och därav så Kombo då, som man inte ska blanda ihop mot Sabos kombohus, utan Kombo står för kompis och kollektivboende. Och det var lite det jag tänkte jag skulle berätta om idag. Och också lite de hindren och kanske också framförallt tankemässiga låsningarna som vi har stött på när vi började prata om kollektivboende. Vi såg ju lite det här varför vi tror på det här, det har jag redan pratat om. Men det finns också, skulle jag vilja säga, en föreställning om hur en bostad ska se ut. Alltså, vad är det som är, jag har till och med varit med om byggherrar och politiker som pratar om så här människovänliga bostäder. Åt ena hållet att de måste liksom se ut på ett visst sätt, och sen har vi åt andra hållet där vi börjar se lägenheter som är nere på 10 kvadrat. Och jag tycker att vi måste liksom bygga ett samhälle som vi verkligen kan vara stolta över, som vi kan titta tillbaka på de här 20 åren och känna så här, ja, men vi ansträngde oss, vi gjorde rätt. Och då handlar det om att liksom inte hålla på och pressa allt för mycket, tycker jag, tumma på kvalitetsfrågan, utan bygga bra men ändå hitta sätt där vi kan få in boende, eller få människor, eller få in bostäder med rimliga hyror. Men, och sen är det också intressant att det har skett liksom en förändring. Vi ser en trend idag. Man har en helt annan inställning idag när det gäller ägandet. Vi hyr, vi lånar, vi byter som aldrig förr. Jag tänker på bilar och liksom sommarhus och lägenheter, semesterbostäder. Och jag skulle säga att den här utvecklingen påverkar också i allra högsta grad faktiskt vårt inställning till boendet. Fastighetsägarna gjorde dessutom en undersökning, och den här har något på nacken nu. I Stockholm så visade det sig att 47% av alla mellan 18 och 35 ville bo med vänner, men endast 3% gjorde det. Och därför så känner man ju kollektivboendet är ju liksom en stor underutnyttjad möjlighet. Det är inte bara det att det här kan bli liksom prisvärda bostäder, det är också en efterfrågad produkt. Och jag skulle säga att jag får tacka fastighetsägarna som gjorde den här, för det här blev lite av en ögonöppnare till byggherre, till branschen och till politikerna. För att på riktigt, när jag försökte i 4-5 år nästan att få med mig branschen på att ta till sig det här konceptet. Vi kan göra en liten gallup här i publiken. Hur många delar bostad idag med en annan människa? Upp med händerna. Så håller vi kvar dem. Hur många har haft någon liten meningsskiljaktighet, någon liten dispyt med dem, av någon av de personerna som man delar bostad med? Hand ner alla ni som inte har varit med om detta. Ja, ni ser. Jag har alltså varit med om politiker som har sagt så här, men Emma, det förstår väl, så kan inte folk bo. Tänk om de blir ovänner. Tänk om de börjar bråka. Och det säger också någonting om bilden av vad vi har, om vad ett kollektivboende faktiskt skulle, uppfattningen om att det här är någonting som inte, så vill ju inte folk bo. Och jag tyckte det var roligt det som du sa, Henrik, för att alla har vi nog en tendens att när vi pratar om de här frågorna så utgår vi från att vi själva är facit. Och jag tror att det är den första föreställningen som vi måste liksom släppa. Det är inte så att jag, så som jag vill ha det, vill alla andra ha det. Bara för att jag kanske inte skulle tycka det var roligt att bo med en kompis, så finns det ingenting som säger att någon annan inte vill göra det. Och nu ska jag hänga ut en kund lite grann som inte är här, som tur är, så vi behöver inte prata så mycket om det. Men när jag då försökte liksom lobba för den här produkten, så
så var det många som sa så här, ja, men det kanske är något för unga, det kanske är något för studenter. Och så satt vi på en middag och pratade och så sa, och då med den här min beställare då, som också är en vän, hon är ensamstående mamma. Nej, hon är inte alls ensamstående mamma. Hon har barn varannan vecka, en ganska vanlig liksom företeelse idag. Och då och hon satt och sa så här, ja, men det här är nog någonting för unga, och det, ja, jag känner mig tveksam. Och då sa hennes kompis så här, men du, vi har ju barn samtidigt varannan vecka, varje vecka, och vi umgås jättemycket. Varje vecka så säger vi så här, tänk om vi, vad smidigt hade varit om vi kunde ha en gemensamt boende. Så kunde barnen leka de veckorna vi hade barnen, vi kunde hjälpas åt med dem. Och sen de andra veckorna så kan vi jobba och träna och allt det där vi gör. Och då var det helt precis som att hon insåg att så här, men hon var ju målgruppen för det här. Och hade ändå suttit och sagt så här, nej, men det där tror jag inte på. Så då liksom lossnade det, var en liten polett som trillade ner. Och sen så ska jag också tacka Sundbybergs kommun för att när det var som trögast med det här så bokade jag in ett möte med Jonas Nygren, som ni alla känner till, kommunalrådet som byggde för mycket och fick sluta. Ni känner till honom? Ja. Men jag gick till honom och presenterade den här komboidén, och då så insåg han någonstans att Sundbyberg har en av Sveriges absolut yngsta befolkningsgrupper. Det var valår, han var ganska sur på Stefan Attefall som bara skyllde allting på politikerna. Han insåg ganska snart att det här är ju helt rätt för vår kommun. Så då så sa han att om ni är intresserade, om byggherren är intresserade av Sundbyberg, så kan vi nog få fram en markanvisning. Och alla som jobbar med det här vet att det heliga ordet markanvisning öppnar väldigt, väldigt många dörrar hos aktörerna. Så hur som helst, nu tappar jag helt mitt manus här, men det spelar ingen roll. Det vi märkte ganska tidigt med det här också, vi har idag ett regelverk som faktiskt också ställer till det när man ska tänka nytt. Enligt BBR så får du inte bygga en lägenhet idag som är större än 55 kvadrat utan att ha ett föräldrasovrum. Ett föräldrasovrum ska då alltså klara av att ha en dubbelsäng och ett barnsäng. Och då klart att ytan sticker iväg. Det här var någonting som Stefan Attefall faktiskt uppmärksammade och gjorde liksom, när de gjorde den här genomlysningen kring byggreglerna. Så idag är den här regeln borta, men man säger så här, för unga och studenter får man bygga så. Vilket gör att min kompis som har barn varannan vecka fortfarande inte får bo på det här sättet. Men vi såg ju också att kombo blev ju ett sätt att utmana och faktiskt också belysa de förlegade regelverk som vi har. Det finns stora fördelar också med att bygga stort, för vi har också regler som buller till exempel. Bygger du större så kan du då ha en tyst sida mot, och du klarar liksom av den här problemen med att du måste ha en tyst halva boningsrummet mot tyst sida, så du får också ett mer effektivt markutnyttjande. Jag vill också betona att vi tycker det är viktigt att säga att kombo inte är ett typhus, utan det är ett boendekoncept. Det betyder alltså att du delar med andra människor, vilket gör att gestaltningen, placeringen, det kan vara en kvartersform, det kan vara ett enskilt hus, det kan säkert finnas villaformer som du kan bygga på det här sättet. Och vi ser att vi har en genomgående hög standard och kvalitet. Avtalsmässigt så hyr man då också sin del av lägenheten, för att det var ju många som säger så här, men det är väl inget konstigt att flytta in fem personer i en sexa. Men har du idag inte en inkomst så får du inte stå som ensam på kontrakt. Det där kan du säkert mycket bättre än vad jag kan, Rudolf. Men det finns en del kommunala bostadsbolag som har sett att man har i sitt bestånd har större lägenheter som man har svårt att hyra ut. Och då har man gjort så att man har en individuell kontrakt för varje rum. Men det finns också en gemensamt ansvar vid in- och utflyttning. Så säger någon upp sig så har de andra som bor i lägenheten ett antal månader på sig att hitta en ersättare. Annars sägs kontraktet upp. Och det är också egentligen det är en försäkringsfråga vad jag har förstått. Och det finns säkert något, det går säkert också att göra om. Men det visar ju också lite på hur att regelverket inte riktigt har hängt med utifrån så som behoven ser ut. Vi märkte också att det var ju viktigt för oss att det här skulle verkligen på riktigt bli en lägre månadskostnad, att det skulle bli ett prisvärt boende. Och vi fick hjälp av Konsumentverket att räkna på det här. Hyran blir ungefär 500 kronor lägre per månad. Men det som är den stora förtjänsten, det är också att man minskar levnadsomkostnaderna på grund av att man delar så mycket saker. Så ungefär 1500 kronor lägre per månad att då dela med andra än att bo själv på samma yta. Ja, så ni fattat att vi tycker att det här är toppen. Här är den här tomten som Jonas Nygren pekade ut i Sundbyberg.
Och jag tänkte bara visa lite då hur vi tänker oss att en sån här lägenhet ska kunna se ut då. Alltså att man också utformar dem som att man ska kunna dela och att det ska kunna fungera på ett bra sätt med en privat bostads, alltså sovrumszon, och sen den här större gemensamma kök och allrummet. Och sen kan man då ha en handikapptoalett, vilket ju också sparar väldigt, väldigt mycket yta. Så att vi ser ju att man kan från början bygga in saker som kan liksom också avhjälpa de problem som kan uppstå när man delar då tillsammans med andra. Mer ljudisolerade väggar, man kan ha ett eget lås på sitt sovrum. Varje boende får en liten kyl och frys till exempel. Sen tycker jag att det finns en stor fördel med det här också. För att idag när vi bygger vi fokuserar så mycket på att just bygga små lägenheter, så låser vi också in oss i en struktur som vi kanske, eftersom det är så förändligt också, om 5, 10, 20 år, då kanske vi helt plötsligt står med brist på större lägenheter, barnfamiljer och annat, då är det här en lägenhetstyp som ganska enkelt kan bli en traditionell 4 eller 5, för om man bara tar bort en vägg mellan sovrummen så har man sitt föräldrasovrum där. Så det finns också en sån flexibilitet inbyggd i det. Den här är på 105 kvadrat, det vill säga att man får, och det är 4 sovrum då, så man får 26 kvadrat per person då. Och då finns det, tycker vi också, att det här stora sociala liksom, möjligheten med att ha ett stort gemensamt kök och vardagsrum. Vi pratade väldigt mycket med framförallt studenter när vi gjorde det här och frågade lite hur de liksom såg på att bo så litet. Och det var också många som upplevde en frustration över just att man inte har någon möjlighet att bjuda hem vänner. Man har liksom ingen yta att umgås på i sitt hem. Och, utan man blir oftast hänvisad då till krogen eller ställen som man kanske inte alltid har råd med. Och därför så ser vi också att det finns ju en social fördel att ha möjlighet att bjuda hem vänner på besök på det sättet. Det här är då 25-28 lägenheter, vilket i sig inte är så himla intressant, utan det handlar ju om att här kan det bo 100 då till 110 personer. Så det är ju egentligen antalet människor som är det intressanta. Och där är bara en bild på hur det ser ut, och sen så håller vi nu på att också förverkliga ett projekt i Stadshagen i Stockholm. Och där har vi en visionsbild på det. Nu har jag säkert dragit över min tid. Tack så mycket. Tack så mycket, Emma. Jätteintressant. Det här vidgar också tankarna om vad som är den sociala hållbarheten och hur långt går vi. Det är inte bara parken vi rör oss i, torget, stråken eller busshållplatsen där vi kliver av. Det är också tanken på hur befolkar vi och på vilket sätt bygger vi, och hur kan då arkitektens tankar ta ansvar i den sociala hållbarheten. Och det är viktigt att vi vidgar hela det här begreppet, för det är först då vi kan samverka. Det är först då vi kan hitta de här plattformarna. Vem gör vad och hur jobbar vi tillsammans? Som vi så mycket pratar om, men som vi har så nu står i trevande steg och hitta, så att vi ska kunna gå framåt. Jättespännande. Tack så mycket. Nästa talare här har vi Rudolf. Vi har bett dig komma och prata lite om social hållbarhet. Du har tack och lov inga bilder med dig nu. Jag har inga bilder. Nej, det blir inget krång, men ni kan släcka ner ännu. Ja, tack. Ja. Jag tänkte lite grann på det här. Det är ju ett enormt svårt ord att prata om. Det är väldigt lätt att man hamnar i någon slags floskelträsk. Mm. Och där vill ju ingen av oss vara. Som du inledde här så bra, så har vi ju egentligen kommit längre i våra tankar kring social hållbarhet. Men det har liksom inte riktigt landat ännu. Utan det är väldigt mycket tankar och idéer och önskemål och visioner. Så jag tänkte prata lite grann om inkluderande stadsdesign av något slag. Om inte Emma fortsätter kuppa här och vill få upp sitt varumärke här allt för mycket. Dra sladde. Nej, men alltså, våra medlemmar, fastighetsföretagen, fastighetsbranschen, har ju sedan ganska länge nu tagit steget att gå utanför den egna byggnaden, att inte jobba med bara med att utveckla det egna huset, den egna fastigheten som man förfogar över, utan att även ta klivet ut i det allmänna utrymmena. Livet mellan husen har blivit allt viktigare egentligen. Den viktigaste investering man kan göra för att säkra värdet på sin fastighet eller utveckla det är ju att utveckla platsen, att se till att platsen där byggnaden står blir en bättre plats för människorna som bor och lever och verkar där.
Därför skulle jag säga att idag när man jobbar med fastighetsutveckling i fastighetsbranschen överlag, så skapar man inte bostäder och lokaler, utan det är på sätt och vis så att man skapar livsmiljöer. Och nu när ni är så oerhört mycket på gång i Kungälv och ska verkligen ta många kliv framåt, så tänkte jag, men jag kan väl peta in lite tankar och idéer. Och mycket av det som ni säger här inledningsvis tyder ju på att ni har tänkt ganska mycket och har väldigt höga ambitioner redan. Men jag säger det ändå. Välkommen. Nej, men alltså, när vi bygger och utvecklar våra städer, så ska vi ju framförallt inte försöka att bara pressa priset hela tiden och försöka få fram så många bostäder till den lägsta kostnaden. Jag är helt och hållet inne på den linjen. Vi ska försöka att bygga med kvalitet. Vi ska bygga städer och stadsdelar och bostäder som ska vara under väldigt lång tid. Och det ska vara ambitionen. Vi måste utöver att bygga nytt, så måste vi också öka rörligheten. Det är ju något som vi fastighetsägarna driver ganska hårt nu, att vi måste öka rörligheten och bättre nyttja det bestånd som redan finns. För även där så överkonsumerar vi yta idag på ett sätt som inte är gynnsamt. Och att bygga nytt är ju kanske det minst hållbara sättet att utveckla staden egentligen. Det är bättre att nyttja de byggnader som finns än att bygga en ny egentligen. Den största miljöpåverkan gör man ju när man bygger nytt. Men just det här att när vi utvecklar staden, och så ska vi göra det så att den blir tätare. Se till att den blir mer multifunktionell, fyller många funktioner för människor. Och det här med kombo tycker jag är jättebra, för att vi människor vill ju det. Vi vill ju komma nära varandra. Vi vill inte vara utspridda. Vi vill inte bo glest. De allra flesta, de som vill, har ju möjlighet att göra det. Men alla trender tyder ju på att vi samlas allt mer, allt tätare in till varandra. Och det är ju för att det är de mänskliga mötena som det händer något, som det blir spännande. Som vi utvecklar våra affärsidéer, våra tjänster. Vi kommer med nya kreativa påfund och sådär. Allt det där har ju att göra med de mänskliga mötena. Och ju mer vi möts, desto mer bygger vi också någon slags tillit till varandra, som är en grundförutsättning för att man ska få en attraktiv stad, men också en socialt fungerande stad. Att vi faktiskt litar på varandra och ser varandra i vardagen. En sån här punkt som man ska jobba med väldigt mycket är ju inklusion. Att inkludera människor i stadsdesignen. Det handlar ju kanske raka motsatsen till att sätta piggar eller handtag på bänkar så att man inte kan ligga på den. Utan istället se till att försöka inkludera människor så mycket som möjligt. Bortträngning är ju inte någonting som vi förespråkar. Men också i idéfasen, så att säga, att inkludera människor i hur de vill ha sin stad. Vad de vill att den ska fylla för funktioner. Ingen gillar ju egentligen att bli överkörd eller överrumplad. Och därför är det ju så att om du levererar pang, jättebra idé, för så här ska den nya staden bli, så kommer det, och ingen kommer vilja ha den så. För att man känner att det där var ju inte min stad, det där var inte jag med och skapade. Och sen när den väl är på plats, så kommer jag inte heller att känna att jag har något eget engagemang eller eget ansvar i den här staden. Utan det är ju någon annans produkt, någon annans leverans på något sätt. Så att inkludera människor på de flesta sätt är ett litet tips. Och framförallt alltså i de gemensamma ytorna, och försöka se till att de blir något slags gemensamt vardagsrum för människor, gör ju också, banar ju också för att man faktiskt är med och tar lite mer ansvar för det gemensamma vardagsrummet. Jag menar, om det ligger saker och skräpar i ditt vardagsrum, eller om någon går in där och klottrar, så kommer du antagligen ta tag i saken. Men är det bara det allmänna som inte är mitt ansvar, men då är det ju någon annan som får lösa det, och så får det vara så. Så det är ett sånt tips. Ett annat tips är att våga släppa kreativiteten fri. Gör plats när ni skapar ny stad, nya boende och stadsmiljöer. Skapa då inte platser som är helt låsta till specifika funktioner alltid. Utan skapa platser som ger människor möjlighet att vara medskapande. Att komma med kreativa inspel. Jag brukar säga det att om du får en idé, om du hör en idé som du tycker verkar helt galen, som du inte förstår dig på, låt den få utrymme, för antagligen så är det någon slags innovation. Det är bara det att vi inte förstår oss på det ännu. Och det ligger någonting i det där, att släpp
kreativiteten fri. Skapa utrymme, lås inte fast er i allt för hårda strukturer. Och med det här kommer ju också en oerhört viktig sak. Våga misslyckas. Det är helt okej. Det är bara, ups, det blev fel, vi gör om, vi gör rätt. Det är bättre än att inte våga göra alls. När man skapar den här typen av ytor, platser i staden, se också till att släppa in olika intressen så att de blir delaktiga i att ta ansvar och levandegöra platsen. Att inte ha något program eller någon som har ordning och reda på platsen funkar inte, för att då det är det någon som kommer att ta den platsen i besittning. Så att släpp in de ideella organisationerna, idrottsrörelserna, kulturella föreningar och liknande, och se till att de nyttjar platsen. Men inte bara dem, utan kombinera gärna det med de kommersiella intressena. Låt dem också nyttja platserna. Till exempel om vi säger man kan ha en på torget i stan, man kan ha yoga, man kan ha pensionärsgympa, man kan ha spontana konstlektioner, man kan ha modevisning, man kan ha demo av nya bilmodeller, pop-up butiker, skateinstruktörer och så vidare. Det finns hur många som helst som vill nyttja de gemensamma ytorna. Men om man gör det allt för krångligt och administrativt tungt att ta dem i besittning, så blir det inte av. Tredje punkten. Plats för barnen. Oerhört viktigt att vi skapar stad där barnen kan och får ta plats. Där vi har lekytor centralt. Att barnen får ta plats i staden är bra för business. Det är bra för upplevelsen i staden. Det är också väldigt, väldigt bra för de föräldrar, mor och farföräldrar som ska vistas i staden. Att barnen har någon plats där de kan vara trygga. Man kan röra sig fritt. De riskerar inte att bli överkörda av bussar eller bilar, utan det går i en takt som barnen kan hantera. Skapar man trygga, lekfulla stadsmiljöer, ni var inne på det här med lek, du nämnde det, jag blev väldigt glad för det. Skapar man trygga och lekfulla stadsmiljöer så är det bra. Det som är bra för de minsta och de svagaste egentligen, det är bra och roligt för oss allihopa. Sen egentligen, kanske den viktigaste poängen i det här. Tro inte att alla sociala problem har sin grund eller sin lösning i stadens planering och design. Frågorna har hamnat väldigt, väldigt tungt i stadsplaneringen numera. Utanförskap, utslagning, brottslighet, otrygghet, arbetslöshet, hopplöshet, sjuktal, bristande utbildning, rasism, extremism, myndighetsförakt. Inga av de här problemen beror enbart på eller har sin lösning i hur vi planerar våra städer. Det är naivt att tro det. Det är lätt att tro att nu ska vi bygga en stad och så, om vi bygger den på det här sättet så slipper vi problemen. Det funkar inte riktigt så. Men stadsplaneringen kan förstärka eller motverka spridningen och utvecklingen av de här företeelserna. Och där är det ju en enorm kraft. Vi kan bidra till det, men tro inte att lösningen enbart är där. Vi ska skapa dålig grogrund för elände och problem helt enkelt i våra städer. Och samtidigt måste vi motverka problemen där de har sin rot. Slutligen så tror jag att det är viktigt att fokusera på de unga. Unga människor i städerna, i stadsmiljön, i bostadsmiljön, i hemmen, i hemkvarteren. De måste ha förebilder, de måste ha framtidstro. Och det måste finnas sociala nätverk, sammanhang där de kan existera och känna tillhörighet. Där de får chansen. För om allt för många människor känner att de inte tillhör, att de inte får chansen, att de inte har någon framtidsro, att det inte finns några förebilder, där har vi den faktiska grogrunden för långsiktiga problem. Så att genom att ta tag i de frågorna så bygger vi en långsiktig hållbarhet. Har jag en minut till? Ja, en halv. En halv, perfekt. För då återknyter jag till det som också har sagts här, att det blir ju väldigt tungt, det blir väldigt stora, tunga frågor om man ska lösa det här. Och då gäller det att man inte tror att det kommer att vara enkelt. Och att det finns inget Alexanderhugg, det är enbart genom att göra det tillsammans. Jag brukar säga att kommunen äger inte staden, näringslivet äger inte staden, inte ens invånarna äger staden. Utan staden är någonting som de här skapar tillsammans i nuet hela tiden. Staden är det vi gör, det vi verkar, det vi drömmer och vill varje dag. Och det är någonting som vi måste utveckla också tillsammans. Tack. Bra, tack så mycket.
Vi hade ju hoppats att vi skulle hinna diskutera de här frågorna utifrån några perspektiv, men det känns som att tiden lite har sprungit ifrån oss. Och det som vi mest hade i funderingen här från Kungälvs sida, det var egentligen att nu finns det ju drivkrafter för att jobba med social hållbarhet. Och drivkraften för vår kommun är ju väldigt tydlig, att vi vill ha en trygg och säker plats dit man vill komma och där man vill vara. Men vad kan man tänka i den största drivkraften? Vad kan vi hitta som eget gemensamt mål där vi verkligen kan ta in ett eget ansvar och vara med och bidra? Till exempel Emma som arkitekt. Vad kan man känna att här bidrar jag med min tårtbit, och hur hakar den in i andras tårtbitar i det här? Men jag tyckte du gjorde det bra där. Tack. Och med att summera lite både utmaningarna vi står inför och också vad vi behöver tänka på. Så här är det ju, det är ju det publika allmänna rummet som är vårt gemensamma ansvar där alla måste bidra med sin kompetens. Jag tycker också att en fråga som när det gäller de sociala frågorna som vi inte har berört här, det är ju också att trångboddheten ökar ju så otroligt mycket. Och framförallt i våra utsatta områden, det kommer bli ett allt större samhällsproblem. Det ställer högre krav på våra gemensamma publika ytor. Så att det vi som arkitekter kan bidra med är ju typiskt sånt som du pratar om, Rudolf, om att vara en flexibilitet, att kunna använda platserna på olika sätt, att inte låsa sig vid funktioner, och också se på de här platserna över året. Det är ju faktiskt så i Sverige att vi har inte så jättemycket problem med våra publika parker och annat när det är sommarhärligt och fint, men även på sommaren kan det vara lite halvkast väder, och vi har en stor del av en ganska mörk och tråkig liksom period. Vi har alldeles för få publika allmänna inomhusytor. Alltså vad ska människorna vara? Det tycker jag är en sån utmaning som vi behöver titta mer på, att våra publika ytor kommersialiseras allt mer, och det måste vi liksom hjälpas åt att titta lösningar på. Det har vi diskuterat mycket i vår kommun också, det här att det ska finnas parkbänkar och sitta och ta del av det publika livet också, inte bara uteserveringar, för på uteserveringen där kan du betala dig till tillträde. Du kan inte alltid vara en konsument. Nej. När du är ute i staden. Hur tänker du då, Henrik, när vi planerar här i Kungälv? Vad kan vi ställa för krav? Hur kan vi sy ihop det här? Vad är våran roll som kommun, tänker du, i de här processerna? Det är 12 sekunder eller vad? Nej, men jag tänkte att det kunde vara en intressant... Ja. Nej, men alltså, reflektionen är ju bland annat, om vi uppehåller oss i det offentliga rummet nu, att bland annat så är vi ju jätteduktiga i det här landet på att reglera rörelse. Tänk på alla trafikregler eller hur man har på olika sätt. Men att fundera på att bestämma till exempel det här med att vara, som vi säger då. Och att vara på platser utan att det exempelvis är konsumentperspektivet i det hela. Jag satt där utanför parken igår en stund och kände liksom att men här är en varaplats. Vilket vi inte har så himla många i och inte i våran kommun åtminstone. Jag tror att det är ett underskott av varaplatser i stadsmiljöer överhuvudtaget. Och det är en utmaning för inte den riktigt så stora staden heller också med att hitta de här också. För att vi är ju, alltså vi människor tycker det är jätteroligt med människor, va? Mm. Att det är den starkaste drivkraften vi har, att vara tillsammans med andra. Se vad de gör och så vidare då. Och så det är en särskild, när tätheten på människor inte är riktigt lika hög, så blir det ju att hitta strategier runt omkring det. Jag skulle vilja slå ett slag för varandet. Mm. Och du, Rudolf, har också en tanke här. Nej, men alltså... det är viktigt att de som bygger och utvecklar staden också har en ambition att vara långsiktiga förvaltare av den. Att det inte är någonting som man bygger, säljer och sen så är ansvaret över, så att säga. För om du har aktörer som tänker stanna och vara på plats, så kommer de också att ha större anledning att ta ansvar långsiktigt för hur saker och ting utvecklas i området och i staden som helhet. Det finns en större anledning att engagera sig i det. Så att jag vill slå ett slag för de långsiktiga förvaltande organisationerna, företagen. Och det här som du tänker på Ikano särskilt som en del i allmänna platser och så. Hur tänker ni kring det som är runt omkring era bostäder? Nej, men det handlar väl om att hört Emma här, eller allihopa säger egentligen, men det här med att vara. Alltså, att skapa en... Alltså, var sak har sin tid, tror jag. Alltså, det här, vi pratade tidigare om delningsekonomi i någon mening, att man liksom delar saker. Nu alla som räckte upp handen här känner förmodligen den här personen från början. Medan vi tror ju att... Eller vi har sett i det vi har jobbat med att om du inte känner någon annan, då vill du inte dela med dig. Mm. Men för att kunna lösa den så är det här vara. Skapa bättre gemenskap. Skapa de här ytorna, de här mötena, de här torgen. Och liksom
skapa den här bättre gemenskapen först, då tror jag det andra kommer, för det behövs också om vi ska lyckas med. Men man kan inte börja i den änden, utan man måste börja med att skapa gemenskap. Och det gör man med samverkan i olika delar. Det kan man bara göra med samverkan. Och det är där det känns som att den sociala hållbarheten har börjat nu. Vi börjar hitta metoder, vi tänker hur vi ska jobba framåt. Och vi hoppas att vi kan stå här om 10-15 år och analysera de här platserna som vi byggde och de här metoderna som vi använde och den här känslan som skulle fram i det här. Jag vill tacka er så mycket, men innan jag släpper er så är det, om vi har några frågor från publiken, skulle det vara roligt om det är någon som har haft några tankar. Vi vet att vi är lite över tiden, många kanske sitter och ska springa vidare till nästa. Vad härligt, ni är helt förstummade av Kungälvs presentation. Här borta har vi en fråga. Hej, Kristina Petterqvist, Nacka kommun. Jag tyckte det var väldigt spännande med er sociala översiktsplan. Sen det ni konkret kom in på hur det påverkar liksom samhällsbyggandet, så var ni inne på det här att ni fokuserar på de platserna mellan husen och hur de binder ihop olika områden. Finns det andra delar i den sociala översiktsplanen som är konkreta i hur det styr samhällsbyggnaden? Jättespännande. Då. Det är väl det här som... Förlåt, jag måste förändra. Ja, gör det så. Ta med dina grejer bara. Tack så hemskt mycket. Nej, men det gäller att hitta ut det där, så mejsla ut det där. Jag kan säga, nej, vi är inte tillräckligt långt framme där, helt enkelt. Vi har ett antal antaganden om den karaktären som vi har pratat om här idag, på olika sätt. Då. Men här är vi nog ganska många som söker egentligen. Då, det här, och vad jag, lite, eller jag är inte rädd för på något sätt att man går på åtgärderna, för det är lite grann som Rudolf sa också, man måste våga testa för att lära sig av saker och ting som inte blir som det är, och inte, liksom var, inte eller låta bli att göra innan man har färdiga vetenskapliga modeller och så här. Så att det, jag tror att vi är ganska många som liksom i det här sökandet skulle kunna arbeta tillsammans och tänka tillsammans, för det, jag tycker att vi är ganska dåliga på att tänka tillsammans i, om vi tar kommun-Sverige exempelvis då, runt omkring det. Ni och vi har liknande problem och möjligheter, skulle jag också säga. Så att det, jag välkomnar sådana arenor. Jag skulle kunna säga en sak också som är utifrån den politiska horisonten. Generellt är det ju så att i en kommun så har du liksom en lika behandlingsprincip. Vi smetar ut allting. Alla föreningar ska ha samma rätt möjligheter. Alla som ska bygga ett hus ska ha samma möjligheter. Alltså det är ju en princip som gäller. Men när man gör en social översiktsplan och får den här geografiska bilden av en kommun där det ser väldigt olika ut, det gör ju att vi behöver ju börja tänka att hur gör vi med våra resurser? Är det verkligen rätt med föreningsstöden till exempel? Är det så att vi ska bara hälla ut föreningsstödet jämnt över hela kommunen, över alla föreningar? Eller är det så att vi ska göra om föreningsstödet så att det stödjer dem ungdomar och barn som växer upp i de här områdena? Det är en sån fråga som vi liksom ställs inför nu. För där vi ser att med en ganska liten insats så får vi en väldigt hög utväxling. Behöver vi ändra på principerna för att hur vi bygger bostäderna på de här ställena? Kan det på något sätt hjälpa de här människorna? Alltså det är ganska stora frågor som har ganska långa processer. För att alla som har varit med på kommunpolitiken vet ju att ett föreningsbidrag ändrar man inte på en liksom kvart. Utan det är ju väldigt många inblandade, va? Så det här är ju som en resa som vi gör och som vi pratar oerhört mycket om. Ja. Vänta, ska du få en mikrofon här. Hej, Mikael Siljan, Framtidskatt igen. Jag tänkte fråga, som du sa, bostadsbyggandet tar väldigt lång tid och all förändring i samhället går ju fortare och fortare. Hur ska vi hinna med? Hur ska vi verkligen accelerera det? För att även om vi pratar om sådana här spännande projekt, så jag tror inte vi hinner med ändå. Vi måste vara ännu snabbare och ännu bättre. Hur ska vi få till att alla är med på banan och hjälper till åt det här? Jag tänker då, det här är en jättespännande liksom halvfilosofisk fråga någonstans. För då, alltså den takten som demokratin behöver ha för att hänga med då, i de här processerna, för det är ju så lagstiftningen är gjord då. Alltså, harmonerar ju inte riktigt med det som du beskriver just nu. Då. Och det är ju en väldigt spännande fundering på hur man ska få ihop det här. För har vi inte med oss, precis som Rudolf och andra sa, tillräckligt många för den, så blir det ju så att då hamnar vi i andra system. Då. Efterfrågan är en sak, kraften i marknaden är en sak, och demokratin som vi har valt som system är ju inte alltid samma sak. Då.
Så att det här är spännande. Ja, och där ser ju vi i politiken att det är klart att så som vi är organiserade och hur vi jobbar har väldigt stor effekt. Vi har ju bestämt att i Kungens kommun har en samlad förvaltning. Det vill säga, vi har inte det traditionella skolnämnd och samhällsbyggnadsnämnd, utan vi har en förvaltning, vi har en kommunstyrelse som har ett ansvar för genomförandet. Fortfarande följer vi ju de här traditionella linjerna, men det håller vi på att jobba med nu att ta bort, för vi ser att organisera politiken i de här traditionella linjerna som har funnits sedan urminnes tider, det bidrar ju inte direkt till att utveckla den här samverkan. Nej. Är det någon ytterligare fråga innan vi avrundar? Tack så jättemycket för uppmärksamheten. Hoppas att vi ses här snart igen med nya funderingar och nya tankar och kanske kommer med lite metoder hur vi har jobbat. Det skulle vara spännande om vi kunde presentera och även få komma och lyssna hos er vad ni kommer fram till i det här arbetet. För det handlar ju också mycket om att dela våra resultat nu när vi jobbar ute i våra organisationer och i näringsliv och i kommuner. Vad kommer vi fram till och hur kan vi dela de här resultaten vi får? Så tack så mycket för att ni kom hit.